Jag heter Johan Paulsson och driver Sirenska Tornet. Jag har haft förmånen att ha Robert Ace här ikväll och underhållit ett företag. Och redan nu, faktiskt, samtidigt som showen pågår så hör jag hur fantastiskt bra det är och vilka otroliga trick som utförs. Jag kan varmt rekommendera Robert Ace för er.